Hej och välkomna till en Get Ready With Me. Jag ska på ett event snart nämligen och jag tänkte att varför inte fixa mig med er? Jag ska ändå fixa mig så jag kan väl lika väl fixa mig med er. Därför tänkte jag att jag kör på en Get Ready With Me. Och idag tänkte jag prata om lite, gud jag tror inte ni hörde någonting av vad jag sa när jag sa. Idag tänkte jag prata lite om, lite så här blommor och bin frågor, lite sex och där. Och lite typ allt möjligt. Så att jag tänker att vi kör igång direkt. Och det är rätt så mycket som jag vill liksom ta upp. Så jag tror att det här kommer bli en ganska lång video. Beroende på hur mycket jag snackar om varje sak. Men alltså om ni känner mig rätt så snackar jag ganska mycket om saker och ting. Så att bered er på trubbel. Dubbel trubbel. Nej, bered er på en lång video. Let's do this. Fast först måste jag faktiskt fixa mitt hår. Jag tänker att jag gör det i videon också för att why the hell not? Det första jag tänkte prata om ska jag leta fram här. Jag skrev ut lite grann på Twitter så här bara, vad vill ni att jag ska prata om under den här Get Ready With Me-grejen. Det var faktiskt en som frågade, jag skulle prata lite grann om så här, sexualkunskapen i skolan. Och jag vet inte hur det är nu, för att när jag hade sexualkunskap, hur gammal var jag då? Jag kanske gick i, alltså sexan typ. Ja, det var liksom enda sexualkunskap jag hade. Jag hade kanske liksom jättefå lektioner i sexualkunskap. Det var inte så att man blev utbildad där över, alltså för 5 år verkligen. Och när jag gick i skolan så var det så att så här, tjejer och killar blev indelade i varsin grupp. Killarna stannade med en manlig lärare och tjejerna gick med en kvinnlig lärare. Och så skulle de lära sig om jag vet inte vad. Typ så här tampong och mens och alltså jag menar, redan där så sätter man in i barns huvud att det är skämmigt med mens, vilket det alltså verkligen inte är, för att mens är någonting som alltså folk med livmodare har och det är ingenting att skämmas över. Det är samma sak så här med att man ska gömma sin tampong när man ska till liksom toan och man vill inte säga att man har mens för att man skäms över det. Det är bara så konstigt tycker jag att man redan i sån ung ålder inprintar det i folks huvuden att man ska skämmas över mens. Men där jag var liksom i den här killgruppen då vi skulle lära oss om hur man sätter på en kondom och la la la. Det var liksom allt vi lärde oss i princip. Vi fick en jävla banan och bara här, testa. Man bara jaha. Visserligen det är ju bra att man lär barnen hur man gör det men... Det var typ allt vi lärde oss, för att läraren tyckte på något sätt att det var så jävla pinsamt att prata om. Och barnen satt där så här småfnittrade och vi lärde oss bara om heterosexuella relationer. Det var ingenting, jag vet inte hur det är idag, men i min klass så lärde vi oss endast om heterosexuella relationer och hur det var när en kille och en tjej hade sex och liksom, det var väldigt så här tvåköns stereotypiskt och väldigt, väldigt heteronormativt. Så att det var liksom min upplevelse av sexualkunskap. Jag vet inte, hur är det idag för er som har sexualkunskap eller hade det för typ så här 1-2 år sedan kanske? Hur var det för er? Alltså lärde ni er mycket liksom utbildande och bra så här på sexualkunskapen eller var det bara en massa bullshit och att läraren ville därifrån och tyckte att det var jättejobbigt? Du får gärna kommentera för jag tycker det här är jätteintressant. En annan grej som en del jag ville att jag skulle prata om är hetsen att förlora sin oskuld. Ja, ni vet det är så här att när man blir så här 16, nu till och med så här 13, 14, 15 så är det så här bara, shit, har du haft sex än? Jag har haft sex. Ja, ah, du har inte haft sex. Shit, är du löjlig eller alltså så här. Och det är jättemycket hets. Och jag kände av det när jag gick i skolan att det var väldigt mycket hets. Så det var så här, har du... Så man tävlade lite om hur mycket man hade gjort med liksom någon annan och det var ju jag vågade inte säga någonting så här om att jag var kanske lite intresserad av killar eller någonting för att min klass var väldigt så här alltså jätteanti typ. Så att jag var ju rädd för det och det var liksom rätt mycket hets om att förlora sin oskuld och allt sånt här. Och det tycker jag är skitdåligt för att man liksom hetsas till någonting som man kanske inte är redo för och någonting som man kanske egentligen inte vill och bara gör för att kunna säga alltså att man har haft sex och typ sådana saker.
Och vissa liksom gör ju upp så här egna stories och bara, jag har haft sex fast man egentligen inte har haft sex, bara för att på något sätt försöka smälta in, för man är så osäker på sig själv. Alltså, nu pratar jag endast om egna erfarenheter och folk som har berättat saker och ting till mig, så att jag vet inte hur det är generellt. Men det här är liksom mina erfarenheter och vad mina vänner har berättat och lite sådana där saker. Vad som ni vet är, jag ska tvätta mina händer, be right back. Jag tänker att jag också kan prata lite grann om vad det är jag använder för smink, för att det är många som har undrat när jag gör mina Get Ready With Me. Så bara, vad är det för foundation, vad är det för ögonskugga, bla bla bla. Så att, primer ska jag ha nu. Och det är Milani Prime Shield Face Primer Mattifying and Pore Minimizing Oil Free. Och den här är liksom, det finns en som har hydrating också för de som har torr hy, men den här är oil free och mattifying för att min hy är relativt oljig. Och jag bara smakar på den här på hela ansiktet, för att jag är inte den som bara, vi tar det bara i T-zonen, utan jag smack it on everywhere. Tillbaka till den här hetsgrejen. Förresten, jag använder Born This Way foundation av Too Faced. Men tillbaka till den här lilla hetsgrejen. Huvudsaken med det hela är att man ska vara redo. För att jag tror inte att man kan slappna av och liksom njuta av sex på det liksom sättet som man borde göra. Alltså, fattar ni vad jag menar? Att man liksom slappnar av så att det inte gör ont och allt sånt där, om man inte är redo. Så huvudsaken är att man ska vara jävligt redo och inte känna att man gör det bara för att man känner sig stressad över att till exempel klasskompisarna hetsar eller klasskompisarna har haft sex, så att man själv vill liksom ha sex bara för att kunna liksom smälta in lite bättre. Fattar ni vad jag menar? Ja, så det var typ allt jag hade att säga om sexhets. Nästa ämne. Skoltrötthet. Alltså, skoltrötthet är någonting som är så jävla vanligt. Och mycket av det beror ju på, tror jag, att delvis att idag är väldigt mycket, alltså, vanligare med psykisk ohälsa till exempel. För att jag vet det att anledningen till att jag var väldigt, väldigt skoltrött, eller en av anledningarna, var ju för att vi fick väldigt mycket samtidigt som jag mådde jävligt, jävligt dåligt. Så att jag försökte på något sätt prioritera allting på en och samma gång, och sen så bara var det en stor kaka av allting, och jag orkade inte gå upp på morgonen, jag ville inte gå upp på morgonen, och jag bara kämpade mig typ igenom varje dag i skolan. Jag lärde mig ingenting för att jag bara liksom fokuserade på att vara där och att inte bli typ underkänd. Jag hade på något sätt fått det inprintat i huvudet av bland annat lärare, kompisar som också hade missuppfattat att de betyg man får i gymnasiet kommer på något sätt forma ens framtid. Och alltså på ett sätt, om du får F i 5 ämnen i gymnasiet och du måste ha de här 5 ämnena för att komma in på en universitetsutbildning, om du vill gå universitetet, jag har inte gått universitetet utan jag slutade gymnasiet och har liksom jobbat vidare med YouTube, och det är liksom, det är inte bara det att jag jobbar med YouTube och är liksom offentlig person som jag inte gick universitetet, utan för att jag kände inte att jag ville göra det. Delvis för att jag var så jävla skoltrött och för att jag inte kände någon som helst dragning till att gå universitetet. Men känner man att man vill gå universitetet så, och har då typ så här 5 ämnen som man måste plugga upp, så kan man ju göra det efteråt. Visserligen så kommer det ta lite längre tid än vad gymnasiet har gjort om man hade fått godkänt i alla ämnen, men det är inte liksom, alltså tåget är inte kört bara för att man inte fick godkänt på de ämnena i gymnasiet. Det är verkligen inte det. Så att stressa er inte med gymnasiebetyg eller alltså så här, lågstadiebetyg eller vilka betyg som helst egentligen. Det jag stör mig på är alltså det här nya liksom betygssystemet, för att jag blev så fuckad av det där. Jag kunde lära mig, det är ju så här, för dig som inte har riktigt så här koll på det, det är att om du har alla kriterier uppfyllda av A förutom ett som du får E på, så blir ditt slutbetyg C. Och man bara, what the hell? Så att jag blev så jävla stressad av det här betygssystemet. Och jag har aldrig liksom haft det här med VG, MVG, G, IG och sånt här. För att när jag började få betyg så började jag direkt med ABC-betygen. Jag vet knappt hur jag vill komma med det här. Jag vill bara säga att skoltrötthet är någonting som är jävligt vanligt hos väldigt, väldigt många. Och tror att det är väl bara egentligen någonting som man måste sluta stressa
över betyg, för att jag tror att betyg är någonting som väldigt många stressar över, och det leder till att man kör slut på sig själv. Jag på något sätt sket ju i det när jag mådde så pass dåligt, så att, för att jag fokuserade mer på mig själv och min egna hälsa. Och mina föräldrar sa till mig att ja visst, skolan är jävligt viktig, men du kan ju inte sköta skolan om du inte har hälsa, så fokusera på hälsan. Gör det du behöver för att du ska uppnå liksom den hälsa som krävs för att du ska kunna fokusera på skolan, och sen kör ditt skolrace. Och det är mycket, alltså det är många föräldrar som inte riktigt är medvetna om det. Nu använder jag Kat Von D Locket Foundation, eller Locket Concealer. Det är många föräldrar som är så här bara, nej, skolan är viktigast. Och återigen så är det ju det här med att man tror att skolan på något sätt kommer bestämma hur ens framtid blir. Alltså det är klart att du kan inte komma in på vilken utbildning som helst om du inte har rätt betyg, men du kan alltid plugga upp dina betyg efterhand. Så att har du psykisk ohälsa just nu, lider du av psykisk ohälsa, fokusera först på den. Ta skolan efteråt, för att skolan kan du alltid jobba upp. Men mår du dåligt nu och kör slutet på skolan, så kommer du gå in i väggen och allt kommer bara bli en jävla kaka. Jag var så nära på att göra det innan jag bara, okej, jag måste ta det jävligt lugnt så att jag inte bara fuckar ur helt och hållet. Om man försöker berätta för sina föräldrar så här, för mina föräldrar var lite så här i början att de bara, shit, skolan, vad händer med skolan nu? Ta dem till, om man till exempel går på BUP, det gjorde jag. Jag tog med dem till ett BUP-möte och bara, kan ni typ berätta för mina föräldrar det här med skola och psykisk ohälsa och liksom varför jag på något sätt kan inte skita i, men fokusera mindre på skolan för att min psykiska hälsa ska bli bättre. Och så berättar de allting och mina föräldrar bara, okej, nu fattar vi. Så att det kan krävas att någon annan berättar för dina föräldrar också. Någon som, alltså, ja, skitsamma. Huvudsaken är att fokusera på hälsan, för att utan hälsan så kan skolan liksom inte, man kan inte prestera i skolan utan hälsan. Att flytta hemifrån, eget ansvar, vad man inte förväntar sig när man bor själv, är en annan liten frågis. Och ja, det blir ju jävligt mycket eget ansvar. Jag till exempel, alltså jag, innan var det så här att man bodde hemma, man gjorde mycket själv, alltså fastän man gör mycket själv till exempel och flyttar hemifrån, så är det så mycket mer som till exempel ens föräldrar tog hand om som man måste göra själv. Och mycket av det här är till exempel att tvätta, att städa exakt allting, inte bara liksom rummet, utan nu handlar det om vardagsrum, kök, alla rum man har, alltså hela lägenheten i princip. Det var då i princip man ska städa hela lägenheten. Vilket, alltså en stor del av det gjorde mina föräldrar innan, för att de städade största delen av hemmet medan jag tog hand om mitt rum och sånt där. Så att det kommer ju jävligt mycket ansvar med att man flyttar hemifrån. Och vad man inte förväntar sig, alltså, hur jävla dyrt det är. Det är verkligen svinigt dyrt att flytta hemifrån. Jag betalar min hyra, så jag har min hyra. Det är mat, det är räkningar. Nu är ju min så här, vatten och el och bredbandsräkning inne i min hyra. Så att jag betalar allting på en gång. Jag behöver inte betala så här, till fyra olika ställen. Utan jag betalar allting på en gång. Och sen så är det done. Så det är ju jävligt skönt. Men för de som inte har det, så måste man ju tänka på att man ska betala till fyra olika ställen. Och sen så finns det, men till exempel om någonting går sönder, så måste man ha något litet så här, sparkapital bara för emergencies. Jag menar, jag har ingen diskmaskin, men om jag skulle ha en diskmaskin och så skulle den gå sönder, vad skulle man göra då? Då måste man ju ha något liksom sparkapital sparat någonstans för att kunna reparera den. För annars så bara, okej, nu behöver jag leva på typ så här 5000 kronor mindre den här månaden för att jag behöver fixa min jävla diskmaskin. Spara varje månad är också ett jävligt bra tips från mig. Att spara varje månad om man har möjligheten till det.
Just på grund av såna här emergency saker till exempel. Så här håller jag på. Jag bakar verkligen hela mitt ansikte för att det ska sitta. För jag har så jävla mycket smink på mitt ansikte. Ni får ursäkta mig om det låter lite grann. Jag öppnade fönstret lite sådär. En till grej är varför alla anser att man är straight så fort man föds. Och det här är någonting alltså väldigt intressant som jag har försökt tänka på ett tag. Men jag tror att allting grundar sig bara i heteronormativiteten. Just den här grejen att, vad fan är min kontor? Alltså, heterosexualitet, absolut, det är den vanligaste sexualiteten, men det är inte den normala sexualiteten. För jag menar, homosexualitet, bisexualitet, asexualitet, det finns oändlig lista på en massa sexualiteter. De anses på något sätt vara onormala för att heterosexualitet är den vanligaste. Och återigen, det här grundar sig i så här, heteronormativitet och allt sånt där. Så att på något sätt alla barn förväntas vara heterosexuella. Av de flesta, jag säger inte att det är så alla, men av de flesta så förväntas barnet vara heterosexuellt. För att alltså, jag har aldrig någonsin fått frågan, har du någon partner? Okej, någon gång kanske, men det har alltid varit så här, hur går det med tjejerna? Har du någon flickvän? Bla bla bla. Så fort man är på släktmiddag så bara, ja du, I like dick. Men alltså, jag menar, det kan man inte så bara så här, kasta ur sig på en jävla släktmiddag. Så jag vet liksom inte vad man ska säga om det här, för att det är ett sånt, det är en sån simpel grej egentligen. Alltså, för att anledningen till att alla anses heterosexuella är för att det finns en sån jävla heteronormativitet i världen. Förstår ni vad jag menar? Det är alltid kille och tjej. Annars måste man komma ut som något annat. Fattar ni? Det finns inte det här med att komma ut som hetero. För att det är på något sätt det alla förväntar sig av en. Att man ska vara heterosexuell. Vilket jag stör mig på jävligt mycket. För att bland annat jag och så många andra är inte heterosexuella. Och det är, alltså, det är väl någonting som skapar jävligt mycket ångest hos folk, bland annat hos mig. Till exempel när man ska komma ut till sina föräldrar eller någonting, eller när jag skulle komma ut till mina föräldrar. Jag var lite så här stressad över det, även fast jag någonstans kände på mig att de inte skulle vara så här bara, oh my god, get the fuck out of here, utan att de skulle bara, okej, vilket de faktiskt var. Så det var ju aldrig det här att de var taskiga mot mig om min sexualitet. Men det är ju många som har den här stressen om att komma ut för sina föräldrar. Många som inte ens vågar för att de vet inte vad ens föräldrar ska säga. Vare sig det har med homosexualitet att göra, liksom asexualitet, transsexualitet, anything, så känns det på något sätt, återigen av mina erfarenheter och av vad mina vänner som är i den här sitsen har sagt till mig, att det känns som en konstant stress som man går och tänker på innan man kommer ut. Och det är ju återigen bara på grund av heteronormativiteten som finns. Och den här tvåkönsnormativiteten, att det bara finns kille och tjej. Det finns inte bara kille och tjej, det finns jättemånga liksom könsidentiteter. Och man måste se skillnad på könsorgan och könsidentiteter. Och det är där många ser så här, ingen skillnad. För att många säger så här, du har en kuk, du är en kille. Man bara, fast va? Det är, alltså en penis är ett könsorgan. Och en könsidentitet är en helt annan grej. Nu ska jag inte gå in i det här för mycket. För att jag är inte transsexuell. Och jag har inte jättemycket erfarenhet om det. Så att, är det någon som känner sig manad att skriva om det nere i kommentarerna, så kör åt. Jag skulle också vilja veta av er vad ni tycker om mina Get Ready With Me-videos. Och hur långa ni skulle vilja ha dem. För att jag älskar liksom att göra sånt här. Jag skulle kunna göra sånt här varje gång jag sminkar mig. Visserligen ska jag inte göra det, för att då kommer det bli jättemycket Get Ready With Me-videos. Men jag älskar att sitta och sminka mig och prata med er. Så att skriv gärna så här ämnen ni skulle vilja ta upp, hur långa ni skulle vilja ha med Get Ready With Me, som ni tycker om med Get Ready With Me, det är så jävla svårt att säga. Och ge mig lite konstruktiv kritik på vad jag kan förbättra, vad jag kan, ja, och lite sånt där. Nu ska vi gå vidare till highlighting.
Ooh. Och så bara bygger man upp det här lite grann för att få den där boom, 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 glow, motherfucker. Jag brukar dra ner till, jag brukar göra så här. Och så tar den på liksom, heter det äppelkinden? Jag vet inte, jag använder inte rouge. Jag använder aldrig ordet äppelkind eller någonting som har med rouge applikation att göra. Men så, och så lägger jag det här för att när man ler så blir det en liten ding. Och jag älskar det. Jag vet att många tycker att jag använder för mycket highlight, men alltså I don't give a shit, för jag älskar det. Sen brukar jag dabba den här på den för att, dab, boom. Nej, men jag brukar dabba den här på för att om det blir lite pudrigt så trycker den här liksom in det så att det bara blir ett glow. Boom, boom, yes. Här måste jag alltid baka extra mycket. För att när jag ler så blir det alltid två jävla streck där och jag stör mig så mycket. Och här ovanför också, för jag vet att jag och Therese har samma problem här, att när vi ler, våra överläpp liksom vänds så här och så kommer liksom, det blir ett veck här. Och så kan det lätt lägga sig i det där jävla vecket och jag stör mig så mycket. Nu är det dags för ögonbryn och som ni vet så kan jag inte prata ner med ögonbryn för att jag lägger jävligt mycket tid på mina ögonbryn när jag sitter så här. Och har typ stress varje gång, så att jag kommer tillbaka ner ut mina ögonbryn. Den där klappgrejen var förmodligen väldigt, väldigt failad. Anyway, nästa ämne. Ser ni förresten en jävla crust i mina läppar där? Det är helt sjukt. Ja, så går det när man använder liquid lipstick och inte liksom exfolierar. Jag tänkte prata lite grann om typ så här, hur jag har i mitt liv, vad jag gör i mitt liv. Lite sådana saker, vad som finns planerat i mitt liv. Alltså, om ni kollar tillbaka varenda liksom get ready with me som jag gjort så har jag brun ögonskugga, tror jag. Shit, vad det är ljud ute. Men det är helt enkelt för att jag orkar inte hålla på. Och jävla flygplan alltså! Ja, men det är helt enkelt för att jag inte pallar go crazy bananer. Jag tror att jag ska göra lite så här rödaktig, smoky idag. Så det här är mitt transition color. Vad händer i mitt liv? Jag umgås med mina kompisar, filmar videos. Jag har ett projekt som är jättehemligt, men som jag bara vill skrika ut här, rakt ut. För det kommer bli så jävla fett. Det händer faktiskt inte så jättemycket i mitt liv. Ja. Jag vet verkligen inte vad jag ska säga, för att det ni tror händer i mitt liv, det är typ det som händer i mitt liv. Att jag filmar, jag går på lite möten, jag svarar på mejl, la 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 la. Det är några som vill att jag ska prata om min skolgång också. Alltså typ högstadiet och lite sånt där. Högstadiet för mig var en tid av osäkerhet konstant. Jag visste aldrig vilka jag skulle umgås med för att jag hade inte såna här riktiga, alltså nära vänner som liksom så fort det var någonting så gick de till mig eller jag gick till dem och jag hade ingen sån. Det var alltid att jag pendlade mellan att umgås med tjejgänget samtidigt som de inte riktigt ville umgås med mig och därför umgicks jag med så här killgänget. Min klass var väldigt, väldigt så här uppdelad och det störde mig speciellt mycket. Så att, och killgänget var ju så jävla, så fort man betedde sig lite så här, alltså icke-normativt och bla bla bla. Och det de vill kalla bögigt, så blev man så jävla utfryst. Och det var konstant osäkerhet hela tiden i min högstadietid. Jag använder en palett som kommer från märket Saucebox. Jag vet inte vad paletten heter dock. Etude. Ser ni? Så ser den ut. Och där står namnet. Anyway. Jag ska blanda in lite rött i det här och göra det lite smoky smoky. Jag har verkligen ingen aning om vad fan ska prata om mer. Jo, jag kan prata om en annan grej som jag tänkte på. Förresten, jag sitter och bländar med jävla ögonskugga i 1500 år. Men jo, det här med att det är så himla mycket fokus på typ hat och sånt på YouTube. Och jag skulle vilja ha tillbaka gamla YouTube, om ni fattar vad jag menar. Gamla YouTube som inte var som bloggvärlden. Som inte var hela tiden fokus på skvaller och hat och allt sånt där. Utan jag vill ha tillbaka det här när man liksom bloggare som har gått över till YouTube
säger att det nu för tiden nästan ser ut lite grann som det gjorde på bloggvärlden då, att alla är så jävla dryga och sånt här. Jag är så fed up med skvaller, det är skvaller och sånt shit hela tiden, och jag bara, jag orkar inte med det, utan jag vill ha tillbaka det här gamla YouTube som bloggare tyckte var så jävla coolt när de till exempel började med YouTube. Jag har snackat med Amir till exempel. När han började med YouTube så tänkte han bara, oh my god, vad sjukt. Alla är så himla bra vänner. Alla bara, det är ingen som säger shadar varann, bla bla bla. Som då till exempel bloggvärlden. Och YouTube håller på att bli mer och mer som bloggvärlden. Jag vill inte det. Det finns ju liksom så himla många människor som bara vill hitta problem hos folk. Bara för att på något sätt bara såhär exposed. Oh my god. Och att på något sätt försöka hitta fel hos alla hela tiden. Speciellt den här vegetarian-vegan-grejen. Att folk alltid ska hitta så här. Det där är inte veganskt. Man bara, fast varför fokuserar du inte på, varför skriver du inte bara shit? Vad mycket bra du gör. Istället för att bara, det där är inte veganskt. Det där var fel gjort av dig. Fattar du vad jag menar? Nej. Jag tycker inte om den grejen. Skitsamma. Jag ska göra klart mina ögon, sätta på ögonfransar, läppar, allt sånt här, så kommer jag tillbaka och så säger vi hej då. Nej, förresten, vet ni vad, vi säger hej då redan nu. Jag har ingenting mer att prata om. Det är helt tomt här, jag ska bara fixa klart, men sen ska jag åka på ett event. Och det börjar bli lite ont om tid, så jag tänker att jag fixar klart mig och sånt där. Förlåt för att det här, att jag inte blev helt klar. Men ja, ögonfransarna jag använder heter Iconic Lashes från House of Lashes. Läppstiftet kommer få vara ett Jeffree Star Lookout Von D-läppstift. Så det är de produkterna som många har frågat om, vad det är för saker jag använder. Men ja, det var allting för idag. Hoppas att ni tyckte om den här videon, så syns vi igen imorgon. Puss och kram, Stefan, I love you, bye.